Många känner säkert igen Molly Minot från Idol 2014. Eller Molly Lindén som hon hette då. Hon slutade på en andra plats och karriären satte fart direkt. Men pressen från omgivningen gjorde att hon drog sig tillbaka för att jobba på det soundet som hon kände starkast för. Mm. Men nu är hon tillbaka och ska sjunga för oss här hela morgonen. Vi börjar med den nya singeln Ready for Tomorrow. Resolutions. It's been a complicated year. I'm done with all the fighting. I just wanna have you here. All I do is seek cake for the heartbreak and the drama. It all comes back to karma. If you let it, it'll harm.